Det är inte om mig. Det är inte om mig. Jag kommer inte få döpa. Det är inte om mig. Hajduken. Alltså. Men sluta. Han var äcklig av nu då. Nej. Alltså hans jävla sköld är ju OP. Döda han nu då. Han kommer klara sig. Jag orkar inte det här livet. Jag ska kolla. Döda honom. Alltså han kommer klara sig. Det är fan inte möjligt. Noll. Seriöst. Det där är fan inte möjligt.